Året var 1924 när Ernst och Sandfrid Mattsson grundade cykelaffären Bröderna Mattsson i Jakobstad. Adressen är densamma, men idag heter bolaget Sportia Mattsson och en välsorterad sportaffär med så gott som alla ledande märken i sitt breda sortiment. Vår kunniga personal hjälper dig välja rätt utrustning för sport och fritid, tävling och motion. Mattsson, since 1924. Vi sitter här på After Eight tillsammans med Salem Al-Fakir från Sverige och ska ställa några frågor nu så här inför kvällens spelning. Mm. Den första frågan jag tänkte ställa är vilken inverkan ditt deltagande i Melodifestivalen har haft på din karriär? Den har ju haft ganska mycket på det sättet att speciellt i Sverige så har det har blivit väldigt mycket fler folk som kommer och kollar. Det är precis samma folk som kom förut om man säger, om man tittar på åldrar och sånt där. Hur gamla och unga de är. För det har alltid varit helt blandat. 4 till 104 år. Om man nu har blivit så gammal. Så det är precis samma människor fast de har blivit fler. Det är väldigt, väldigt roligt. Vilket instrument gillar du mest att spela själv? Du spelar ju jättemånga olika. Men du har en bakgrund som violinist. Ja, jag är violinist från början. Klassisk violinist. Har spelat piano hela tiden. Jag gick över efter... Jag bestämde mig för... Nej, men jag vill inte spela så mycket och bara klassisk musik. Så att jag gick över och började spela mycket, väldigt mycket jazz på piano. Så pianot har varit sedan dess väldigt, väldigt nära hjärtat. Men om man skulle få välja helt sådär, trummor är absolut roligt. Det tycker ju alla. Höll på att säga. Tycker du bättre om att spela på stora eller små tillställningar? Och hur är det här nu ikväll till exempel på After Eight? Är det en stor eller en liten grej sådär för dig? Alla spelningar är ju stora. Det är det som är så, både jag och bandet har lite samma uppfattning där. Som vi hade en runda när vi spelade på Liseberg för 10 000 personer i Göteborg. Och sen så åkte vi till ett ställe som heter John Dee som ligger i Oslo för 400 personer. Men vår spelning som vi tyckte i bandet var roligast egentligen var ju den för 400 personer. Det är där som vi tycker att det är så. Men den spelningen kan vi lika gärna få på ett annat ställe när det är mycket personer också. Så det är väldigt olika. Det finns ingenting som är så här... Vi tycker inte att det där är roligare eller det där är roligt. Blandningen blir väldigt bra. För man får ut någonting av varje kväll. Känner du till svensk Finland sen tidigare? Har du varit i Finland och spelat för? Nej, det är första gången som jag är här nu. Jag var ju och spelade på ett tv-program i Helsingfors. Som är väl den finska delen då, får man säga. Och så har vi varit på ett ställe till. Som står här, ser Ekenäs. Det är väl också... Var räknat direkt? Det är väl tvåspråkigt, men mest svenskt. Ja. Och jag har inte så jättebra koll faktiskt. I Sverige har man inte så bra koll på Finland överhuvudtaget. Jag har en kusin som ska precis flytta, bo här och jobba så lite ett tag. Vi har haft långa diskussioner om just om att vi kan egentligen ingenting om Finland i Sverige. Ja, men ni hinner ju lära er. Ja, så vi ska hinna få lära oss lite. Ja. Du experimenterar väldigt mycket med olika musikstilar och har en ganska bred musiksmak säkert, kan jag tänka mig. Har du någon musikstil som du gärna skulle vilja testa som du inte har provat för? Eller kan du tänka dig att göra vad som helst? Jag har provat det mesta och jag har provat det mesta själv också. Så man sitter hemma och har skrivit lite musik i olika stilar. Jag kan vara så här löjligt förtjust i dödsmetall ibland. Jag tycker det är så fantastiskt. De är ofta så otroligt duktiga musiker de som spelar. Jag vet inte hur det skulle låta om jag gör det, men jag har faktiskt provat några gånger. Och det är någonting som jag skulle vilja prova några fler gånger. Men det gör jag själv hemma. Det är ingenting jag behöver göra någonting ute bland folk. Det är så många som gör det så bra. Ja, finns det någon som du inte alls tycker om, någon musikstil som du inte gillar överhuvudtaget? Ja, det finns i och för sig, det finns nog någon musikstil som jag, men det behöver jag inte nämna kanske. Ja, men det finns en stil som jag tycker är lite som inte funkar för mig alls och sådär. Sen hör det till grejen att jag lyssnar väldigt lite på musik. Jag lyssnar väldigt, väldigt lite på musik. Min period när jag faktiskt lyssnade på musik, det var på gymnasiet ungefär 10 år sedan. Då lyssnade jag på ganska mycket på musik och då var det mest jazz jag lyssnade på. Har du någon favorit som du lyssnar på då som du tycker om fortfarande idag? Nej, jag lyssnar nog mest på musik om jag ska städa eller något sånt där. Städa eller diska, då sätter jag på musik. Mm. Och det är alltid blandat. Om folk har tipsat mig om någonting så lyssnar jag på det kanske. Men det är inte så...
Jag är inte så intresserad av musik egentligen. Musik, det som är så tråkigt. Skriver du musik till andra än till dig själv också, eller skriver du mest för dig själv? Mest, det har blivit mest till mig själv. Jag har försökt skriva till andra, men det har aldrig riktigt blivit av. Så då slutar det med att man gör dem själv istället, då, den musiken som man gör, som blir av. Nej, det är någonting som jag får försöka med i framtiden lite mer. Jag har velat väldigt mycket skriva till andra, men det får jag se i framtiden. Det kanske blir lite mer i framtiden. Har du någon som du särskilt gärna ska jobba tillsammans med? Nej, inte riktigt så. Jag tror jag märkt att det är samarbetet och personen som jag vill jobba med. Så att jag försöker inte tro mig veta hur folk är. Så att jag väntar tills man får träffa dem istället. Ja. Har du något pinsamt konsertminne som du vill berätta för oss? Nej, faktiskt inte. Jag har nog inte haft så mycket pinsamt. Jag har ju gett mig in till 1000% på allt man har gjort. Även det som har varit extremt konstigt för andra. Men jag själv har aldrig riktigt tyckt att det har varit något pinsamt. Om du tror jag menar. Jag har väl varit i situationen där andra har inte förstått alls bara det som har pågått. Men du har själv ändå koll sådär på vad du vill göra? Vi spelade på... vi blev bokade, jag, min syster och min bror, till en spelning som kallas för Midsommar Latino, som är på ett jättestort fält i Spånga. Alltså jättestort fält, alltså det är kanske alltså 50 000 personer skulle kunna vara där. Nu var det inte 50 000 personer, men det är den kapaciteten i alla fall. Och där stod vi och spelade på Midsommar Latino, och då spelade vi arabiska folksånger. Och det var bara latinamerikanska människor där som trodde att de skulle få höra latinamerikansk musik. Det var lite jobbigt däremot faktiskt. För att de tittade på oss och förstod inte vad vi gjorde där. Och vi tittade på dem och sa att vi förstår, vi vet inte heller vad vi gör här. Så det blev en väldigt konstig stämning. Och det var inga applåder när vi gick av och sånt där. Så att det var... Men det var länge sedan. Du kommer från en familj med ganska många barn, eller hur? Mm. Hur tycker du att det har varit att växa upp i en stor familj? Det har varit bra, jag vet ju ingenting annat. Så att för mig har det ju varit som det har varit. Jag har alltså 5 syskon, så vi är 6 stycken sammanlagt. Och alla har väl stått och spelat samtidigt, övat samtidigt och bråkat samtidigt och levt samtidigt. För mig har det varit jättebra, det är väldigt bra nu. För vi har ju, alla kan nog, även om inte alla håller på exakt med samma sak, så kan man stötta varandra väldigt bra. Så det har varit positivt. Ja, just det. Och ni håller alla på med musik? Ja, inte, ja, så gott som. I olika former. Mm. Ena brorsan har jobbat mycket inom tv. Men håller på med musik också. Nu håller han på med sin musik. Med ett eget musikprojekt. Och lillebrorsan spelar. Äldsta brorsan spelar. Syster, hon har varit väldigt mycket teater. Yngsta brorsan är lärare. Så att, vi har det lite så. Men med mycket musik. Vad tycker du om turnélivet? Ja, jag har ju turnerat aktivt sedan jag var 13, så att jag i alla fall hållit på nu i huvudräkning 16 år. Ja, 16 år ungefär. Så att man är väldigt van vid det. Man försöker alltid bli bättre och bättre på att överlevnadssova, så man sätter sig i en bil och så ska man försöka sova så fort som möjligt. Det blir lite av en tävling faktiskt, för att få någon slags sömn. Vi har väldigt mycket pilkastarturnéer när man har en karta över Norden så här, och sen så kastar man bara pil lite och så drar man ett streck så här, här ska ni åka. Så håller vi på nu. Så att det blir ingen sömn och mycket resande.